Tjena! Det är inte vilken dag som helst. Det är tävlingsdag. Precis. På Arninge. Och det är för dig inte vilken runda som helst. Nej, det är min premiärrunda. Ja. Så nu tog jag fram klubborna efter att ha vinterställt de här sen Turkietresan. Exakt, oktober förra året. Ja, så det var länge sedan. Så, Peter kör lite så här premiär här. Lite segstartad den här säsongen. Men fullt upp med annat. Exakt, så är det. Jag vet inte vad, golf är ju alltid prio ett. Jag vet inte vad Peter tänker med, men ja. Hur som helst, det ska bli superkul det här. 3 juni är det idag. Ja. Och tvåmanna scramble, golfresan on tour här på Arninge GK. Vi har starthål 1. Börjar man känna lite tävlingsnerver här. Ja, exakt. I klubbhuset. Vi slipper gå långt, men samtidigt så har vi lite publik, eller? Det ser ganska dött ut. Ja, det ser ganska dött ut. Som tur är. Slipper man de här first tee jitterserna. Vad tror du om dagen, Peter? Jag har faktiskt inga förväntningar liksom. Nej. Jag menar, jag vill bara ta mig ut och göra min första runda. Men självklart prestera tillsammans med dig. Vi ska ha kul idag, det är huvudsaken. Vi ska ha kul ihop. Jag tänker målsättningen. Vi spelade ju en scramble förra året här. Som finns på kanalen, jag kan länka den här. Och det gick ju inte så bra. Jag tror vi gick typ 3-4 över par brutto. Så att jag tänker att vi sätter som mål för oss själva att gå under par idag. Jo, men det måste vi göra med tanke på att det här är vår hemmabana. Ja, exakt. Nu ska vi visa vad skåpet ska stå, eller? Exakt. Häng med tättan då, så kör vi. Är det vattenhinder fortfarande där borta? Ja. Ja, där. Jag ser ju pinnen där. Ja. Ja. Ja, jag tror den stannar. Ja, den stannar nog. Men frågan är... Ja. Oj, oj, oj. På den där över kan den bli hur bra som helst. Snyk upp. Härligt. Ja, det är för att man spelar utan någon sorts så här förväntan. Man tänker att det går som det går. Lång birdie putt här nu. Ja, men jag har det. Jag tror den är jättebra alltså. Ja, bra. Nej, men exakt. Thanks for the input. Thanks. Bra, va? Bra, tack.
fint, Peter. Kontrollerad bro. Ja, visst. Den blir inte så dum ändå. Fick lite backspin på den, va? Tack. Lite faggis i. Bra. Riktigt bra. Orka! Jättebra, Peter! Kom igen då. Så är det. All right, Peter och jag tyvärr duffar båda från tiden i ett vattenhinder här. Riktigt otur, så nu slår vi tredje slaget. Ganska svår distans. Ja, och du ser flaggan står och kullen innan. Jättebra. Gå över då. Ja, alltså det är svårt att få upp den här. Mycket närmare. Det är det. Men det såg ju... Den måste ha blött. Jag tror den gick ner i vattnet. Ja, tyvärr så slog jag min ut alldeles för långt, så vi hittar inte den. Så vi får ta på Peter som gick i vattnet här. Tråkigt nog. Slår tredje slag nu. 144 meter på flaggan. Ser bra ut. Kicka höger då. Oj, oj. Det är bra. Det är bra. Tack.
är vi klara med 9 hål då. Första började helt okej, tycker jag. Absolut. Sen så vi hade några hål där vi fick kämpa för paren. Men sen blev det missade birdieputtar. Vi hade en hel del möjligheter där, framförallt på efter bra drivar på några hål som vi inte tog vara på där och gjorde par istället. Och sen, nu har vi tappat ett fokus va? Ja, men jag, precis, lite synd här på både hål 8 och 9. Tråkigt med 2 vattenträffar vi behöver ta och sen så en duffad chip där som ni såg, vilket resulterade i en dubbel. Så att, ja, inte den mest önskvärda halvtidsscoren, men... Nu kör vi back 9. Precis, vi nollställer nu och så försöker vi gå... Vi måste gå under -2 då på back 9 för att nå vårt mål och gå under par då. Är det klart? Vi löser. Yes! Ja, det är bra transportslag. Nej, den går inte i bunken. Den är lugn. Åh, den dog. Nej, den rullar. Nu rullar den ut. Den kommer inte. Det rullar jättebra. Känner du? Exakt, rakt. Helt rätt. Bra. Rätt klubba då. Ja då. Ja, kort. Ja, men... Vad tror du? Ja. Peter. Jävlar. Vilken drive. Ja, tack. Till dem. Tack. Välkommen tillbaka till börsen. Hej! Back to back. Back to back. Så ja. Ja, jättebra. Jag funderar på om jag ska slå alltså. Ja, jag fan. Ja, den där ja. Nu är mina driver vart jag. Oh, alltså, du slår den så bra. Det var ju ont. Kan man matematik ha det? Ja.
Men vinden tog den en del, tror jag. Sitt. Nej, där skällan. Så där. Kullan där. Japp. Det är bra efter. Shit, vad hård. Ah, den gick i trean. Tack. Oj, oj, oj. Tack. Du ser, det var det jag menar. Vadå, den faller ju höger? Ja. Ja, du sa ju rakt på, jag sa ju höger. Ja, du sitter där. Jag vet inte, jag ska bara... Ja. Men det är lugnt, Susanne. Vi spelar fram oss och så in på tre ändå. Kommit in här och spelat 18 hål. Skönt att avsluta på 18:e. Folksamlingen börjar komma igång här bakom oss i klubbhuset. Väntar, ja, det blir väl en del vänta nu med tanke på att vi hade ett sånt bra avslutningshål här. Alla ska komma in och skårorna ska rättas och sånt där. Du får äran att summera dagens runda. Summera hela dagens runda? Nej, men jag tycker vi ändå liksom höll ihop det, även om vi hade en del sämre hål. Mm. Det var lite sämre komplettering i vissa lägen. Vi båda misslyckades. Precis. Istället för att rädda upp varandra. Men allt som allt, vi gick ju på par. Ja, vi gick på par. Det skulle jag säga att jag är ganska nöjd med. Det var lite som du säger, otur att vi inte kompletterade varandra. Båda slog dåligt samtidigt, så kan man säga. Men värt att tillägga, det här var ju min första runda för det år och jag har inte slagit någonting sen Turkiet. Det är helt sant. Du gjorde ett jättebra jobb, det måste jag faktiskt säga. Över förväntan. Men det var trevligt, vi hade jättebra spelsällskap idag. Väldigt trevlig runda. Vi gnetar vidare, förr eller senare så går vi under. Så är vi med och krigar om vinsterna. Men ja, som sagt, det var kul att ni har kikat i alla fall. Så hoppas vi att vi ses i nästa video. Ha det bra tills dess. Tack så mycket.
Johan Wallin som har en YouTube-kanal. Så ni får se hela tävlingen där. Johan Wallin Golf. Ja, det stämmer, precis. Och ni som är deras slag. Ja, exakt. Det är inte så mycket att se. Jag har också lagt upp på Instagram och Facebook. Om ni kollar där, lite bilder kommer upp senare. Väldigt bra. Solfaktor 50. Ja, vi ser vad står. Ja, härligt. Stort grattis. Tack så mycket.